Känner du igen den där känslan, paniken som smyger sig på när hemtentan ska in imorgon och du har knappt ens börjat? Men ta ett djupt andetag. För i den här genomgången ska vi faktiskt förvandla den där paniken till en riktigt vass plan. Så, häng med! Ja, just den där känslan när magen liksom knyter sig och klockan verkar gå dubbelt så fort. Vi har nog alla varit där. Men vet du vad? Det är precis här, mitt i det här lilla kaoset, som en smart strategi kan göra all skillnad. Och din strategi, den börjar exakt nu. Okej, dags för första hjälpen. Vi kan kalla det här för vår SOS-plan. Målet just nu är inte att skriva en uppsats som vinner Nobelpriset, okej? Målet är att skriva en text som blir godkänd och som lämnas in i tid. Så, glöm perfektion för en stund. Nu är det strategi som gäller. Lyssna noga nu, för det här är nog den absolut viktigaste insikten du kan ha just nu. Släpp tanken på att du måste hinna med allt. Perfektionism, det är din värsta fiende i det här läget. Strategi däremot, det är din superkraft. Du måste helt enkelt fokusera stenhårt på det som ger mest resultat på kortast tid. Okej, här är din handlingsplan. Steg för steg. För det första, plocka isär frågan. Vad är det exakt de vill att du ska svara på? För det andra, gör en enkel disposition, en punktlista bara. Det här blir liksom ryggraden i hela din text. För det tredje, försök koppla en källa eller en teori till varje punkt. Plötsligt har du en karta att följa. Och till sist, steg 4. Skriv bara kärnargumenten först. Fokusera på att få ner de allra viktigaste poängerna. Finputsandet, det kan du spara till slutet om det ens finns någon tid kvar. Så, nu när du har en krisplan är det dags att ta ett steg till. Vi ska knäcka tentans koder. För det finns faktiskt en liten hemlighet bakom varje bra tenta och den ligger gömd i de där små verben som läraren använder i frågan. Förstår du dem? Ja, då förstår du nästan allt. Titta noga på det här, för de här orden är nycklarna. Att redogöra för något är inte alls samma sak som att analysera det. Om det står jämför måste du hitta både likheter och skillnader. Och diskutera, ja, det är ju en direkt inbjudan att låta olika perspektiv bråka lite med varandra i din text. När du fattar de här koderna, då skriver du inte bara snabbare. Du skriver exakt det som examinatorn faktiskt vill läsa. Okej, så du har en plan, du har knäckt koden i frågan, nu ska bara orden ner på pappret. Och nej, det handlar inte om att skriva vackert eller bara vräka ur sig massa text. Det handlar om att snabbt bygga en stabil och logisk struktur. Det här är den gamla hederliga akademiska strukturen och den är din absolut bästa vän när du har ont om tid. I inledningen säger du, hej, det här kommer jag att göra. I huvuddelen, ja, där gör du det punkt för punkt enligt din plan. Och i avslutningen sammanfattar du, titta, det här har jag precis gjort. Enkelt, logiskt och det ser till att texten har en röd tråd, även om du skriver under press. Wow, det här citatet träffar verkligen mitt i prick, eller hur? Och det är en perfekt övergång från ren krishantering till hur vi kan förhindra att krisen uppstår från första början. För att slippa den här paniken i framtiden måste vi faktiskt ändra vårt sätt att plugga. Från grunden. Okej, den akuta branden är släckt. Nu ska vi se till att den aldrig behöver starta igen. Hur gör vi så att nästa tenta känns mer som en promenad i parken och mindre som en panikattack? Jo, allt handlar om att starta smart redan från dag 1. Det här är kanske den allra viktigaste hemligheten av alla. En tenta baseras nästan alltid på det som din lärare pratar om på föreläsningarna, inte på någon slumpmässig fotnot i en av kursböckerna. Föreläsningarna är ju kartan. De visar exakt vad läraren tycker är viktigt. Att skippa en föreläsning är lite som att kasta bort facit innan provet. Se det här som ditt recept på en mycket lugnare tentaperiod. Om du gör de här sakerna regelbundet, då blir ju hemtentan bara en sammanfattning av sånt du redan kan, istället för någon panikkartad jakt på ny information. Och ett litet proffstips, prata om materialet med dina kursare. Det är det absolut snabbaste sättet att testa om du verkligen har förstått något på riktigt. Men allt det här vi har pratat om, det bygger egentligen på en enda grundläggande färdighet. Konsten att läsa akademisk text som ett proffs. Och då menar jag inte att läsa snabbare. Jag menar att läsa oändligt mycket smartare.
Alldeles för många studenter är vad man skulle kunna kalla läszombies. Du vet, man låter ögonen glida över texten men inget fastnar egentligen. Aktiv läsning är något helt annat. Det är som en dialog, en konversation med texten. Du ställer frågor, du letar efter argument, du ifrågasätter. Det är skillnaden mellan att bara konsumera information och att faktiskt förstå den. Här är en metafor som kan förändra allt. Sluta se din kursbok som en roman du måste läsa från pärm till pärm. Tänk på den som ett uppslagsverk istället. Ditt mål är inte att läsa varje ord, utan att veta vad som finns i boken och var du hittar det när du behöver det. Innehållsförteckningen och registret, det är dina nya bästa vänner. Och om du undrar hur man gör det här i praktiken, att läsa aktivt, kolla här. Det här är ett superkonkret verktyg från en doktorand som heter Kaylin Apple. Genom att tvinga dig själv att svara på de här frågorna för varje text du läser. Vad är huvudargumentet? Vilka bevis finns? Vem argumenterar författaren emot? Ja, då slutar du vara en passiv konsument och blir en aktiv analytiker. Och jag lovar, kunskapen kommer att fastna på ett helt annat sätt. Så, där har vi det. Vi har gått hela vägen från akut krishantering till en långsiktig och smart plan. Frågan är ju inte om det kommer en till tenta, för det gör det. Frågan är hur du kommer att möta den. Med panik i sista minuten eller med en genomtänkt plan från start. Valet är helt och hållet ditt.